har fått skogen med en smäll. Så funderar man dag som kväll. Fanns det något man kunnat göra på ett annat vis? Är det bäst att lägga hela grejen på is? Men skiter man i allt så kan nog räkningen bli salt. När man blivit några bast är man van vid att stå sitt kast. När ens hjärta hoppat över några slag så känns motivationen svag. Säg mig, vad i hela världen ska tjäna något till? Jag kan lika gärna spela död och ligga helt still. Men skiter man i allt så kan nog räkningen bli salt. När man blivit några bast är man van vid att stå sitt kast. Come on.